Landslidsfotboll. Førska landsliget fikk en stekvanlige byrjan, tar leierkvöldet spalte mot Østerrike i græs. Heimaliget leie brakklige 4, og langt i første minuttet mål. Helt ut i båret venstre med igjen. Og så dreier det sin inn etter, så kommer en høysending lengt inn i Brastein, Kjadaman! Og han får inn etter til 1-0 til Østerrike. Lange og i første minuttet. Og til... Så jeg fikk mål, jeg var ikke med et norsk på ballen når han drar skåret 8-0, så det var øyrengt å komme til å gjøre. Det virker alltid som Atlant Fyroløk var vidt... Ja, så kom vi ned av dem faktisk här att i vägen alltid tar det. Det var inte ganska lite inte köpt det för öppet det för längt i mitten vägen och vi alltid tar finns nog ska passa spela och vi tar det öde ser vi den förra dag men sedan då alltid det blev synd för det vi arbetade oss bättre och lås inte de grupper så det blev synd bättre så då. Så lyfter han botten fram efter färran och på en av akra spelaren till Meyerhofer och så är det Janko tar bara skjuter han knallar på till då här Jakob Mikkelsen och väntar det Kjell tar var den här vi har fått 2-0 Per Skarsberg Österrike ner men vi må vara öliga varner nu Suni Olsen tar frispark knäcka 8 led till beinleis skott men får det så Jan han center han högt in 4 oj han för här är verkligen så näck resta ju till att från Benjaminsen rack fram till han den här bollen. Och så ränner där att det här höger med. Lägger bollen ut där till Hals. Han har en man visser. Lägger bollen väl flansar han för att backlinjen in i Brastein Chokon. Och så fram igen och så 2-0. 2-0 till Österrike. Nu ett kvarter är färdigt. Backen kommer och att ivla och trutchen för att spela kan det bara och hitcha. Pura och tar den för den fäst och lägger bollen in och här en gång Roland sätter in för nu 2-0. Så var det en god boll att center in i första Brastein. Och så kommer att andra bollar och tar ner vid att bli att mål Chokon. Det är Chathimon. Så en god diagonalsändning fram och högra vång till Hölst. Han tar bollen väl ner och han släpper att in där. Och så kommer bollen åter och mot färg mål. Han snabbt omvisar första spelare. Jakob Mikkelsen var shelter här. Tog bättre skruva i bollen som inte näck att han får så in efter. Så i minuter så kommer han fram och in och bollen nu. Att göra en god sändning fram till Hölst. Hölst stäcker här. Snärrar sig ram på inte tar Brastein och så snyter han ända ner. Och vad händer så? Så skjuter han mot bollen. Han tar med så en skottrun, den första välja. Holst i Mauren, han kan nacka shoulder. Jag kan vinna en åter spela in, komma in i första Brastein, allt att backlinna och så att den ska Atlechinger och så är bollen laser in i första Brastein så skjuter där Jakob Bjarkar. Bollen bort till Borster. Här blev han sparkar över Borster. Ja. Alltid att det tekniska nivån att du förska spelaren det har varit öliga vanligt. Och aggressiviteten han manglar resten. Jag alltid att jag vet inte just neck för frispark mot Österrike där. Det är inte gott nog att man spelar mot så gå lägaren som utevärld. Så må man in och visa att vi vill vara vi. Och ta gemma vi är för in i Geren 2-3 frispark. Vi visste oss själva ta vi kom in att när förlag av det spalt en öliga vanliga förlag. Och det skulle hända när Kamara som vi skulle få ett öligt helt urslut till att och han snackade vi syntestavon staven och det hade vi också förtjänt och alla runt för att göra det bättre och det hade vi klara av oss så vi fick August rätt att synda världen i sånt mål. Bollen här så färd ner en tackling och så att det gått kort nu är det operatorer att Danielsen får gott kort för ju här tackling men Keroji var stöja Brian Curry vi var jätteförst lägaren i halvlek som sagt att han må in flera närtrusser och Österrike skulle köra för lätt spela med inne framåt till nästa man och så får där att han Beisler vi och så lägger han bollen in i första Brastein och så skjuter där Jakob Mikkelsen Bjarkar och så rottar vi Borster nu är åter Agenker och första målen kan hänt så lite av bollen högt in i första Brastein och här tackar bollen ner över brinken här Röna kommer till skott och så för Mauren kort och tar brottspark till Österrike brottspark till Österrike och testar resten ut till att Mauren blev fälter in i Brastein och vi får så chans. Att det var inte brottspark. Hans när skulle finna något av dessa karantän. Ja. Hade så sola klart. Hade inte familj att det är snöjt av det. Och det är Janko som ska skjuta. Och han skorar till 3-0. Och bollen kommer så det tar in att nu ska vi dansa och detta blir mer på att läsa till nummer 16 så det var Jakob Mikkelsen från högra bollen och det var då nytt hatna spark. Jag kan skulle vi just vi skjuta Jakob.
Och in i mikrinchen. Ja, väl arbetat på löchen. Så en gång fram till Lava. Kom nu. Andreas Lava från Brostein. Han räcker vid bollen. Och han skorar! Färjarna var skora. Andreas Lava Olsen. Mål är vi känt. Super. Det är en låt. Det är det första mål i hög färg och internationell stöd. Och jag finns ju att han uppgötten ungdomslandsleden och får så alla landsleden och det följs gott. Fall du att det hade varit en chans som du kunde skora på? Man kan nästan kalla 100%. Jag väljer nästan själv alltid att leva som sig kan pressa ut. Syns bokstøyde, men det är en god chans för allt. Man får bara ta skamma skor på och det är faktiskt mål där. Och det vet han skjuter Larviskinkeren Andreas Lava Olsen ur Vujinchen som rann österrikiska värjen av och priga i bollen kallt och häcknesliga i nätet. Och så brukslar domaren, distren liver i gräs. Han ända i 3-1 till Österrike. En annan distor var Østensbaltor i okkara bolche, leierdeien, Frakland og Rumænia lagt og jaunlaug 8-8. Serbia fremst i bolche 6, vi 8 stion, Frakland nummer 2 vi 14 stion, og vi sikrenon av Førjon kom Østerrike oppa 3 plass, tar hava 20 sti. Førige landslisvenjaren var vånbråten, men han Østerrike var som veramann vel nøkter. Vi færa til nekra reaksjoner etter disten leierdeien. We started badly to give away such an early goal. We always know that we are going to be... Vi börjar utla och fingo ett mål med och kom på ena vägen. Vi vet att förska liver lagt under trust från första bruksle. Så läs är det bara. Ta vi spalt vi hör like för första minuterna och vi må höra undan. Ta gör det vid inte hes för och att han för 2-0 ta minst 15 minuter lagter. Allt bände att vi skulle komma i stora trubbelagar. Men lagarna skulle ha rås för att högast vanliga börjarna så struttes det väl. Særlig i 17 halvleje. Og I halte at enda vi en høyerlig urslit I høyast alt. Jeg sier vi tar I stedet noen. Sjølvane kunne vi gjøre det bedre. Lad dere vinne 17 halvleje. 8-0 I minsta leie. Sjølvane gjør I vel nøkter. Vi fikk en dreima Brian. Det var ekkert tutninga mykje for jokken. Til øtler I Østerrike vant at vi vinner Førjon. Jeg ekkert glad for at jeg satt dyste mellom Førjar og Serbia. Det var en av årsøkene til at de valgte taverina som vi hadde til disten. Vi finner ikke kontra alle oppe mot jokken, bortsett seg fra malen til 3-8. To gir vel nøkte vi mine lagere. Sagt jag för jag är skål nog och vi får mal jatten på vägen och det lyckas som det slä hette på vägen och det är det härsta lösningen på vägen men jag halt vi börjar vakna vid ta sånt när det börjar och vi röjnar så men det är inte lätt att spela ta var really uppsatt på vinnande distance så För allt du kunde täcka vi fräsner distan till kommande dist mycket där. Jag vet så att vi skulle arbeta här är vi gör det för like och vi har svunnit mål och tisch kan där man får mål och det var första typ. Yeah, it was a good game, a good start with 2 goals in the beginning. So Det var en fin dyster. Vi började väl vid 2 mål på ena vägen. Så det var nemt att kunna spela resten av dysten. Atlan undan dysten var att få ett mål kött, tätnaist. Och efter det var uppgaven till förringen trubbel. Come back in the game and they had a very difficult today. Vi delte själva att två var en spelare som ordentligt rastade i sättna halvlek och det var ganska lite som helst som rastade sig men kvar var Amoni och i förra halvlek och sättna halvlek. Jag alltid har hållit sig vid skumpa värna som långt ner och Mivatlen satt inte tattar i Adamon så det var mån vi kom in i duellerna och ta sås oss åter tyvärr i domarbochen här fick en god kort så det aldrig var månen att vi kom in i duellerna och fick kom in när det snöade. Men som vi det mest känner om halvdje är average särskilt för alla och det är absolut inte snakkt vid det. Ta öra var bättre, det här var bättre och ta klara var bättre, det ska vara bättre på för. But did you expect a more tough Vanta I till större motstånd från förska linon. De spalte ju jaunlag 8-8 I Førjon. more easy this time? Yeah, it was completely different. Detta var en helt annan dyster. Omstående var helt ärare I förra dysten. Nekve vinter, an Ludl Vattler. Ja, det var bättre att hemma spela hemma Vattler än utovattler. Men så har jag visat en god insats och vi färrar nog angat orda ner vid platsen och kört om vi kommer att som 3-0 så han inställningen och han fighter av viljan som vi visste i Örnhållars han